Ännu ett år slösat på ditt lilla internetprojekt. Geralds röst ska genom den levande ljusupplysta matsalen. Alla huvuden vid bordet vände sig mot mig. Ettan klämde mitt knä under bordet. Vi var på Wittman-familjens Thanksgiving-middag. En händelse som sakta hade förvandlats till ett årligt tålamodsprövande. Egentligen, sa jag lugnt och ställde ner mitt glas, går verksamheten väldigt bra. Vi har haft stark tillväxt i år. Lucille log utan värme. Och hur många ljus och stickigt sålde du den här månaden, kära du? Jag låg tillbaka. Om de bara visste vad de såg som min lilla webbutik som bara var ytan. Bakom den fanns ett globalt e-handelsinfrastrukturföretag som tyst expanderade över Asien och Europa. Lämna Lena i fred, sa ettan, även om hans röst vacklade. Gerald skakade på huvudet. Hon tog examen från Stanford. Hon borde bygga en riktig karriär på Wittman Holdings, till exempel. Inte driva en souvenirwebbplats. Jag tänkte på de konfidentiella papperen som var inlåsta i mitt hemmakontor. Imorgon skulle Wittman Holdings tillkännage ett partnerskap med mitt företag. De visste bara inte vem som ägde det. Lucio vände sig till ettan. Vi är alla stolta över att du blir vd nästa kvartal. Äntligen lite riktig framgång. Jag är stolt över dig, sa jag ärligt till ettan. Gerald höjde sitt glas. Åtminstone en av er förstår riktig affärsbankverksamhet, inte nättrender. Jag mindes förra veckans möte när deras vd praktiskt taget hade bett mitt företag att acceptera ett uppköp. Mer vin, Lena? Frågade Lucille. Nej tack, jag har ett viktigt möte imorgon, flinade Gerald flinade. Ännu en pop-up-butik. Ettan rätade på sig. Nej, pappa, det är ett möte med din styrelse. Rummet frös till. Va? Viskade Gerald. Lena var inbjuden att konsultera om Wittman Holdings digitala strategi, sa ettan. Gerald skrattade skarpt. Karl skulle aldrig godkänna det. Det gjorde han redan, sa jag tyst. Hans gaffel stannade halvvägs till munnen. Faktum är att, tillade jag, bad han mig personligen att delta. Lucille tvingade fram ett skratt. Men vad skulle en liten nätbutik kunna erbjuda en stor bank? Jag mätte hennes blick. Mer än man tror. Det mesta bankarbetet sker nu online och traditionella banker förlorar kunder snabbt. Det är nonsens, fräste Gerald. Men hans ansikte hade blivit blekt. Wittman Holdings har överlevt i 100 år, sa han. Tiderna förändras, svarade jag mjukt. Den enda frågan är om vi förändras med dem. Middagen slutade i tystnad. När vi reste oss för att gå drog Gerald ettan åt sidan. Kontrollera din fru, väste han. Hon generar den här familjen. Fixa det annars försvinner din befordran. Bilresan hem var tyst tills vi passerade den sista raden av bevakade herrgårdar. Sedan skrattade ettan högt. Såg du pappas ansikte när jag nämnde styrelsemötet? Jag trodde att han skulle explodera. Jag låg och höll lite hårdare i ratten. Vänta bara tills han får reda på vem som egentligen äger Archetype. Hur länge till ska vi hålla hemligheten? Frågade han när vi svängde in på grusvägen som ledde till vårt skäljus. Det som hans föräldrar trodde att vi knappt hade råd med. Jag kollade klockan. 14 timmar. Mötet börjar klockan 9. Ettan skakade på huvudet. 3 år av skämt om din lilla webbplats. Och imorgon får de reda på att du är den enda anledningen till att deras företag inte faller isär. Att inte äga dem, rättade jag och räddade dem. Wittman Holdings är bara månader ifrån digital kollaps. Då ser det bara inte än. På mitt hemmakontor öppnade jag kassaskåpet och tog fram de riktiga förvärvsdokumenten. Inte de som deras advokater förberett, de som mitt juridiska team slutförde. Villkoren var enkla. Archetype skulle ta kontroll över aktierna. Wittman Holdings skulle omstruktureras under vår teknikplattform. Ledarskapet skulle bytas och Wittman-familjen skulle inte längre ha kontrollen. Min telefon surrade. Ett meddelande från Karl. Helpension imorgon. Allt klart. Jag ritade den upphöjda logotypen på mappen och viskade. Tack, Gerald. Du lärde mig exakt hur man inte driver ett modernt företag. Ettan dök upp i dörröppningen med 2 champagneglas till imorgon. Jag tog ett. Vet du vad som är roligt? Sa jag. Om de faktiskt hade tittat på Lenas fil, kassasystemet, betalningsflödet, analyserna, skulle de ha listat ut det. Men det gjorde de inte, sa ettan leende. För att de var för upptagna med att underskatta dig. Allt de har använt, sa jag tyst, var byggt på arketypteknologi. I 3 år hade jag visat dem framtiden för digitala affärer. De insåg det bara aldrig. Klockan 8:45 nästa morgon stod jag bredvid golvtilltakfönstren i Wittman Holdings styrelserum. Rummet luktade gammalt läder och polerat trä, mahognyväggar, oljemålningar av sedan länge avlidna chefer, stolar byggda för tradition, inte komfort. Styrelseledamöterna gick in. Sedan gick Gerald genom dörren.
Han stannade. Vad gör hon här? Frågade han. Detta är ett slutet styrelsemöte. God morgon, Gerald, sa jag lugnt. Mr. Monroe bjöd in mig. Han vände sig skarpt mot vdn. Carl såg inte ens upprörd ut. MRS, Vitmans närvaro är avgörande idag. Innan Gerald han svarade rusade Lucille in, fortfarande klädd för tennis. Hon frös till när hon såg mig. Vad gör hon här? Var snälla och sätt er ner, sa Carl. Vi har mycket att täcka. Spänningen fyllde rummet. Gerald och Lucille satt bredvid vdn och utbytte strama, nervösa blickar. Som ni vet, började Carl. Vitman Holdings har arbetat med att modernisera sina digitala system. För 3 månader sedan inledde vi förvärvssamtal med Archetype Commerce. Gerald rätade stolt på sig. I morse fortsatte Carl. Förvärvet har godkänts. Artiga applåder hördes runt bordet. Carl tillade dock. Det har gjorts justeringar av villkoren. Gerald rynkade pannan. Justeringar. Affären är slutförd. Carl tittade på mig. Kanske MRS Vitman skulle vilja förklara. Alla ansikten vände sig mot mig. Jag stod och slätade ut min grå kostym. För 3 år sedan, sa jag lugnt. Jag grundade ett företag som hette Archetype Commerce. Det började som en enkel plattform för små återförsäljare att lansera nätbutiker, sa jag. Men inom ett år expanderade vi till betalningshantering, digitala bankverktyg och säker fintech-infrastruktur. Gerald blinkade. Det är inte möjligt. Lenas Lane var aldrig bara en nätbutik. Jag fortsatte lugnt. Det var vår live-testplattform. Varje köp, varje kundmeddelande, varje supportförfrågan matade in realtidsdata i vårt system. Jag klickade på fjärrkontrollen. Skärmarna bakom mig lyste upp. Transaktionsvolymer, globala trafikkartor, tillväxtkurvor, integrationsdashboards. Vårt mål var aldrig att sälja ljus. Jag sa att vi byggde en av de mest kraftfulla handels- och finansplattformarna på marknaden. Siffrorna på skärmen fick Vitman Holdings resultat att se smärtsamt lågt ut. Bara förra året, sa jag, bearbetade Archetype mer än $18 miljarder i globala transaktioner. Geralds ansikte var torrt och det är därför jag fortsatte. Archetype är inte blivit uppköpt av Vitman Holdings. Jag passade. Vi köper upp dig. Rummet utbröt. Stolar skrapade tillbaka. Mappar öppnades. Flera styrelseledamöter talade samtidigt. Lucille grep tag i Geralds arm. Han rörde sig inte. Carl höjde rösten. Styrelsen har redan godkänt den reviderade strukturen. Vitman Holdings kommer att behålla sitt namn, men all verksamhet kommer att flyttas till Archetypes infrastruktur. Anställda kommer att finnas kvar. Ledningen kommer att förändras. Det här är skandalöst, fräste Gerald. Styrelsen skulle aldrig gå med på detta. Det har de redan, sa Eleanor våldsamt tyst. Det här är inte bara ett förvärv. Gerald, det är en räddning. En räddning, viskade Lucille. Ja, sa jag försiktigt. Era system ligger nästan ett decennium efter. Ni förlorar kunder varje kvartal. Utan den här sammanslagningen skulle Vitman Holdings vara insolvent inom ett år. Gerald sjönk tillbaka i stolen. Hur kunde vi inte veta om Archetype? Frågade han mjukt. Om dig. Jag tittade på honom. Du visste det, sa jag. Du brydde dig bara aldrig om att titta. Varje middag, varje skämt, varje avfärdande leende, varje gång du hånade min lilla webbplats, hånade du just en plattform du försökte köpa. De närmaste timmarna suddades ut. Underskrifter, juridiska genomgångar, presskoordinering. Sen på eftermiddagen kom nyheten. Archetype Commerce förvärvar Vitman Holdings i en historisk fintech-affär. Den kvällen hittade ettan mig på mitt nya kontor, Geralds gamla kontor. Mamma låste in sig på countryklubbsbadet, sa han och flinade. Och pappa säger till alla att det här var hans idé hela tiden. Jag skrattade. Hur länge dröjer det innan de får reda på sanningen? Ungefär samtidigt inser jag att min styrelseplats inte är på Vitman Holdings, sa han. Den är på Archetype. Min telefon ville inte sluta surra. Journalister, inbjudningar, gratulationsmeddelanden. Rubrikerna skrev praktiskt taget sig själva. Nästa morgon ringde Lucille mig äntligen rasande. Hennes countryklubbkonto hade flaggats under en migrering av betalningssystemet. Deras processor hade i tysthet förvärvats av Archetype veckor tidigare. Jag kan inte logga in, fräste hon. Oroa dig inte, sa jag. Söt, vi hjälper dig att konfigurera den nya digitala barnkappen. Lenas Lane har utmärkt kundsupport. Under det kommande året byggdes Vitman Holdings som helt. Namnet bestod, historien bestod, men allt under förändrades. Pappersfiler blev krypterade arkiv, kontor blev digitala nav,
Banken som en gång avfärdade onlineverksamhet blev en global ledare inom modern finans. Gerald och Lucille accepterade så småningom den nya verkligheten. De återhämtade sig aldrig riktigt från att inse att deras mest hobbyiserade svärdotter nu tekniskt sett var deras chef. Lucille slutade ge mig karriärråd. Jag höll Lenas lane igång. Det är fortfarande vår bästa testplats för nya funktioner. Och ja, någon måste fortfarande sälja ljusen hon älskar att håna. Ettan förtjänade sin plats i Archetypes styrelse på meriter, inte sitt efternamn. Ibland ser jag Gerald stirra på Archetype-logotypen som lyser upp ovanpå den gamla Vitman-byggnaden som om man fortfarande försöker förstå hur framtiden passerade precis framför honom. Mitt kontor rymmer nu båda världarna. Gamla böcker bredvid live fintech dashboards. Traditionella utmärkelser bredvid troféer för innovation eftersom framgång inte alltid visar sig själv. Ibland växer den. Tyst medan andra underskattar dig. Och ibland är den bästa hämnden inte att motbevisa andra. Det är att rädda dem från deras eget föråldrade tänkande. Om du någonsin blivit avfärdad, underskattad eller fått höra att din dröm bara var en hobby, fortsätt bygga. Du behöver inte tillåtelse för att vara mäktig. Du behöver inte vara högljudd för att bli framgångsrik. Låt ditt arbete tala. Bygg ändå.